Deko, om du skulle gissa hur jag bor, hur tror du att jag bor då? Ja, antingen bor du hos föräldrarna eller så bor du ensam och då har du någon typ av studentlägenhetsaktigt. Jag bor faktiskt med min tvillingssyster, 21. Och så bor jag med min bästa kompis Ragnar som går på Ballettakademin. Och sen så ska min en till bästa kompis ska flytta in nu i höst. Det ska bli kul. Då blir vi många. Då blir det trångt. Nej, det är det inte. Nej. Hur stort har ni egentligen? Nej, vi har 4, 5, 6. Ja, vi har en 7, men... En 7? Ja. På 3 personer? Ja, men nu ska ju hon flytta in. Ja, 4 personer på en 7. Ja. I alla fall brukar det vara 4 personer i en 1 i Stockholm. Ja. DK är ju lite living in the day. Lite, han håller på med skidor och lever i en husvagn, hänger med pensionärer. Och jag bor ju liksom på Östermalm och hänger med mina unga kompisar. Så vi har ju väldigt olika liv, det har vi. Men hade du kunnat bo på Östermalm? Nej, aldrig i helvete. Nej, men låsa in sig i någon jävla lägenhet. Nej, för helvete. Alltså jag tror faktiskt att jag hade trivts i en husvagn. Jag tycker jättemycket om DK. Han är verkligen jättegullig. Go. Jag tänker att det bara är vänskap mellan mig och DK just nu. Sen vet man ju inte vad som händer. Man ska ju aldrig säga aldrig. Hon pluggar.